direkt vidare till fråga nummer två för den här kvällen. Och den ska gå till Tommy. Tommy, jag tänkte att du kan ju berätta lite om vad ditt laboratorium som du är föreståndare för sysslar med, så kanske publiken blir invigda i den verksamheten också. Ja, vi jobbar ju det här med akvatiska organismer, det vill säga organismer som lever i vattenmiljön. Mm. Och i huvudsak, eller främst fisk. Och då är det ju som biologin bakom olika sjukdomar hos fisken. Och ju sjukare fisken är, desto bättre tycker vi. Och det här, och vi försöker ju se på hur de här sjukdomarna, hur de utvecklas. Och sen försöker vi också jobba med att försöka bota olika sjukdomar genom till exempel vaccinering. Okay. Så vi utvecklar vacciner också. Så ni är lite av fiskdoktorer kan man säga? Lite åt det hållet, ja. Ja. Okej, okay, bra. Och det handlar just nästa fråga om också som Victoria har ställt. Hon undrar helt enkelt att varför sjukdomar lider fisk av och hur förebygger man dessa sjukdomar? Och kan de också spridas till andra arter? Så om du ger en sån här kort överblick av dessa sjukdomar. Nå, fisk har ju i princip alla sjukdomar som andra djur har. Det vill säga de har smittsamma sjukdomar, virussjukdomar, bakteriesjukdomar, parasitsjukdomar, svampsjukdomar. Och sen kan de ha olika typer av tumörer, hudtumörer. De kan ha gallproblem, leverproblem, magsår, allt möjligt. Det enda de med säkerhet inte har är lungproblem. Okej. Okay. Men magsår, det känns som att det krävs lite utveckling. Hur får en fisk magsår? No, det är ju det här, det är ju kanske främst det här på odlad fisk som, okay, som det gäller. Så det här, man har upptäckt vissa ställen att de har haft magsår. Ja. Just det. Ja. Och så det här med att den sprider sig, kan sprida sig till andra arter? No, de här virus, ska vi säga, virus och bakteriesjukdomar, så de sprider sig inte till andra arter. Det är inte liksom på samma sätt som man kan ha salmonella i andra organismer som vi har för vår köttproduktion. Så de sprider sig inte, men till exempel parasitsjukdomar. Parasiter är ofta som sådana att de har en cirkel där de går från en art till en annan. Och parasiterna kan liksom gå från fisk till exempel människan. Tänk bara på binnikemasken. Men sen finns det också andra parasiter som med misstag infektera människan. De är kanske på väg till en säl eller till en fågel. Och sen på grund av att man inte tillreder fisken tillräckligt, så kan man få den i sig det här. Det är ytterst sällan, men det finns alltså den möjligheten. Det låter inte så väldigt trevligt att få den här ens i misstag i sig, en sån parasit. Vad händer då? Man får magproblem. Okay. Men det här, jag må betona det här, det är liksom nog mycket sällan det händer. Ja. Okej, men en följdfråga på det, alltså, ni jobbar med fiskars sjukdomar och med parasiter, och i det så kommer också det här med vaccination helt enkelt, som du sa, alltså, att ni är fiskdoktorer. Och jag tänkte en sån här följdfråga som Lina har ställt, och hon funderar kring det här med användningen av antibiotika och vaccin i både behandlande och förebyggande syfte i ekosystemet, och hon tänker till exempel på fiskodlingar som ju är någonting som ni tittar en del på. Finns det något problem med det här, liksom att man så att säga sprider vaccin också i sådana här miljöer? Vad säger du om det? No, vaccin använder man ju förebyggande. Det är precis som vi blir vaccinerade, så blir fisken också vaccinerad. Vi vaccineras ju ofta i muskeln, i armen eller i skinkan, medan fisken vaccineras där i bukhålan. Och vaccinet sprider sig inte från fisken i miljön. Det gör det inte. Och det är mot virussjukdomar och bakteriesjukdomar som man vaccinerar fisken mot. Så all fisk, ska vi säga där regnbåge, norsk lax och så vidare, är vaccinerad. Så all fisk vi äter som är odlad är vaccinerad. Okej. Nu ser jag direkt att det finns frågor i publiken, två till och med. Så att vi tar dem, och jag gissar att de är då riktade till Tom. Hej, jag funderar på fisk. Kan man tryggt äta en fisk om man fryser den och sen gravar den ifrån våra vatten? Nu ska vi se. Det kan man nog. När man fryser fisken så betyder det att man tar livet av parasiterna. Men när man fryser en fisk så tar man inte livet av bakterier eller virus.
Men som jag just sa så har fisk inte virus eller bakterier som sprider sig till människan. Så fryser du fisken så kan du bra äta den. Ja. Okay. Och så hade vi en tillföljd fråga från publiken. Du sa att den här antibiotikan inte sprider, du sa att den sprider sig inte till miljön. Vaccinet. Vaccin. Ja. Så man vaccinerar fisken mot sjukdomar. Och de sjukdomar som finns som man inte kan vaccinera mot, så de måste man behandla med antibiotika. Så vaccinering och antibiotikabehandling är två olika saker. Så vaccinet sprider sig inte till miljön. Men antibiotikan som ges åt fisken i födan, så den födan som fisken inte äter upp, så den kommer ut i miljön. Ja. Under kassan. Men det vill säga, det som fisk, när man äter den fisken som har fått antibiotika, vandrar den så inte vidare till människan? Som det gör med svin till exempel. Penicillinsvin. Ja. Men när fisken får antibiotika så har man alltid en, så att säga, en karenstid efteråt. Mm. Och många gånger får fisken antibiotika när de är mindre, de är väldigt små. Mm. Eller mindre, kanske en par 300 gram, 400 gram. Och man slaktar dem först när de är uppe över 1 kilo mot 2 kilo. Det vill säga man slaktar dem först året efter kanske. Så det finns inte antibiotika i den fisk man ska äta. Okej, jag tror att det finns en fråga till där uppe till och med. Eller var det någon annan? Du kan ta den först. Okej, det där med, som du sa, magsår hos fiskar, det är ju intressant. Och du sa att det var hos odlad fisk. Handlar det om stress eller vad är det som ligger bakom där? Jag måste säga, jag har ingen aning om vad som ligger bakom det hela. Magsår hos människor är ju det här till en stor del beroende på en bakterieinfektion. Där eventuellt kan stress ha något med det hela att göra också. Men jag vet inte om det är en bakterieinfektion hos fisk. Det var egentligen bara där nog att det är inte något hemskt allmänt. Det var bara ett enstaka fall egentligen. Så det är inte, man behöver inte vara rädd för att alla våra odlade fiskar har magsår. Det har de.